Ja, svårt. Jag håller inte räkningen riktigt. Men jag tror ungefär att det är 32 dockor där någonstans. Det har vi på papper att det ska vara 32 dockor. Men jag är inte helt säker. Det kan bli lite mindre, det kan bli fler. Ja, i början tyckte jag faktiskt att det var sådär, hur ska jag klara det här? Men under tiden så har det varit jättekul faktiskt. Vi har suttit allihopa, alla skräddarna har sytt. Och varit alldeles så här, nästan lite euforiska. Och tyckt att det har varit väldigt, väldigt roligt. Och vi har nästan varit helt knäpptysta och bara sytt på liksom. Ja, så har det varit kul. Vi har inte sytt i alla dockor, vi har även köpt kläder. Från tiden när det utspelar sig 1968. Så vi har hittat originalkläder från tiden. Men också försökt att sy dem så de ser ut som ungefär 1968. Går in lite i 70 också. Jo, men det är lite olika mått på dockorna. Från olika tider också. Så de mönstren jag har hittat från tiden har inte riktigt stämt överens av de dockorna som är idag. Vissa har jättestora muskler och vissa har jättesmala ben och det är lite olika. Så det har varit en utmaning också att få det att stämma på varje docka faktiskt. Men som herrdockorna som har stora kön, där har vi fått få plats med det i byxorna som då ska kanske tas av under föreställningen. Så det har varit en liten utmaning för att allting ska få plats. Och tjejerna har inga trosor faktiskt. Men det ska vara lätt att dra upp kjolarna. Ja.